sändningen presenteras av varmt välkomna till Boråshallen där nya poäng ska delas ut i den svenska basketligan som är inne på sluttampen den här gången. Handlar det om tredjeplacerade hemmalaget Borås som gör entré och de är i god form och ikväll mot tabellsjuan Köping som är i ett inte lika fullt gott slag tabell. Sjuan, vare sig vad gäller formbarometer eller tillgång på spelare. 7 förluster på de 9 senaste ligamatcherna. Och det har varit skade- och sjukdomsdrabbat på veckans träningar dessutom. Jag har lite sedvanliga skyltar att redovisa. Vi börjar med veckans matcher. Notera vinster där för Jämtland, Södertälje, Nässjö. Och så har vi då kvällens matchmeny. Parallellmatch i Småland. Nässjö gästas av ligaledaren och presumtiva ligavinnaren vad gäller grundserien Södertälje. Ja, ni ser att de har goda förutsättningar i alla fall. De har ju 2 matcher färre spelade än Norrköping. Borås 3a, 38 inspelade poäng. 18 fler än förra säsongens stora succélag Köping som förstås vill varva upp inför kommande SM-slutspel. Hemmalaget, samma lag plus unge Noel Eltzer att tillgå för Henrik Svensson jämfört med senaste matchen då Borås för 8:e gången denna säsong producerade 3-siffrigt framåt. Ja, där ligger de ju absolut framkant i ligan vad gäller att göra poäng. Med klassen är förstås bidragande till detta. 2:a bakom Viktor Gaddefors i poängligan. Han toppar dessutom assistligan. Han behöver fortsätta leverera på den nivån om Borås ska nå långt i kommande slutspel. Precis som en annan transatlant som heter DeAndre Davis som förstås också är sugen på att få uppleva sitt första playoff på svenskt basketgolv. Det blev ju som bekant inget med den förra säsongen som var hans första i Borås linnet, men det är en nyckelfigur för coach Svensson. Det är ju den spelare i Borås som snittar mest speltid per match. Han snittar vidare också dryga 13 poäng per match och 7 returer per match. Och det är en mångsidig amerikansk spelare. Det finns en del amerikaner i Köping också. Michel Petersen är sjuk. Alexander Larsson rehabbar knäskada. Förhoppning om spel i slutspelet och eventuellt sista grundseriematchen. Pointguarden Jonah Matthews är ju knäskadad. Det väckte förstås en del oro i Köpinglägret men ska enligt coach Jotti vara på G efter en ordentlig smäll mot menisken nyligen. I Matthews bortavaro blir det mer rampljus på guardkollegan Gustav Hansson, Huddinge-killen som stack ut lite extra i en bemärkelse i förlustmatchen hemma mot Södertälje senast. 12 assist svarade han för. Endast Guim Exposito, Tim Kyberg och Baranier har noterats för flera assist i en och samma ligamatch denna säsong. Hansson ny från Jämtland inför säsongen som totalt sett snittar 3,6 assist per match. Och det kan nog bli en och annan här idag i en mycket tuff bortamatch i Boråshallen där vi också hittar Apostolos Kalpakas, Poria Goniband och Ogi Mandic som ska döma den här matchen. Borås har vunnit 7 av sina 8 senaste hemmamatcher. Köping och sin sida har ju faktiskt vunnit sina 2 senaste bortamatcher men totalt sett skralt med poänginsamlande. 3 vinster blott på de 13 senaste matcherna och Borås får ju förstås gälla som förhandsfavorit i afton. Harris, Woodson, Gutenius, Klassen, Davis är anmälda att starta den här matchen av headcoach Henrik Svensson.
som tar sikte på att försvara tredje platsen. Toppduon Norrköping och inte minst Södertälje har ju stuckit iväg en del. Kanadensaren klassen kommer som väntat att inleda. Har ju varit en lyckoträff så här långt. CJ Jackson, Leonard Hallingibo, Craig Victor, Gustav Hansson, Niklas Larsson för gästerna. Notera att Craig Victor som fått dra ett tungt lass på sistone har tvingats till vila i veckan. Detsamma gäller Ernest Kalve. Båda två var således frågetecken inför kvällens match, men båda är med i matchtruppen här i Borås och det är oerhört viktigt för tabellsjuan från Köping. Återstår att se hur det blir med Kalve, men vi kan konstatera att Victor inleder för gästerna här. 29 poäng senast, säsongsbästa med råge för hans del. Känner då mycket varmt välkomna till Boråshallen. Svartklädda tabelltrean Borås mot sjuan Köping. Victor. Två första poängen till bortalaget. Vad svarar då Borås med? Gutenius utfaulad efter 22 minuter senast. Han är ändå med fyra returer och 25 poäng. Han är ju sjätte bästa svensk i poängligan. Har gjort en riktigt stark säsong så här långt. Samtidigt som vår match, mötet mellan Nässjö och Södertälje. Vi ska hålla er uppdaterade om resultatutvecklingen där. Turnover Hallingibo. Klassen tar vid och så har vi två nya poäng. Signerat Avery Woodson. Ja, Borås är ju ett lag som onekligen behärskar det där att göra många poäng på kort tid. CJ Jackson och Hallingibo i samarbete. Hallingibo. Och lika på fyra. Höll jag på att säga. Det var en trepoängare förstås. Kvällens första. Fler är att vänta. Borås är ju ligans främsta lag när det kommer till att leverera bakom trepoängslinjen. Är också tillsammans med topplaget Norrköping i framkant när det gäller att hålla nere motståndarnas distansskytte. Här har vi Harris. Ingen utdelning den gången. Gustav Hansson, framspelare med stort F i senaste matchen. 12 assist alltså i förlusten hemma mot ligaledande Södertälje. Hallingibo testar från distans igen, gick inte vägen den gången. Klassen och Gutenius, två av Borås främsta den här säsongen. Klassen sökte Davis som drev på korg. Det är fortsatt boll hemma laget. Woodson gjorde ju 39 poäng borta mot Luleå i januari månad. Endast Viktor Gaddefors har varit bättre på den fronten, det vill säga poängantal i en och samma match. Gaddefors har ju 40 en och samma match tidigare denna säsong. Och då har vi tre poäng från Köpings främsta skytt från trepoängsland, lagkaptenen Niklas Larsson. Bra start av gästerna. Gutenius inside för Davis. Över till klassen. Returen Hallingibo. CJ Jackson. Det där hook-aktiga avslutet. Fortsatt boll för gästerna som jagar säsongens 11:e seger. Ja, de hade 20 vinster, 40 poäng vid samma tidpunkt förra säsongen. Men det
Det är väl kanske väl optimistiskt att tro att Köping skulle gå så starkt även denna säsong, även om det är lätt att vara efterklok. Hansson levererar i alla fall. Köping är ju inte fullt manskap heller. Men Craig Victor fortsätter att spela i alla fall. Han har ju tvingats stå över ett antal träningar i veckan, precis som Kalve. Och nya amerikanen Matthews är ju knäskadad, precis som Alexander Larsson som rehabbar. Ja, ni hör. Hansson igen. Och på passledet uttagning Craig Victor. Ja, Gutenius lyckas inte hålla bollen kvar i offens för hemmalaget. CJ Jackson söker skottet, tar skottet men får inte några poäng med sig. Istället Avery Woodson, Davis, Gutenius. Harris gör sig spelbar, Gutenius släpper för klassen och då har vi kvällens första foul. Tog dryga 4 minuter CJ Jackson. Snittar drygt 17 poäng den här säsongen. I stort sett samma poängsnitt som den föregående då han med oerhört stor framgång debuterade i SPL och var ju en tungan på vågen spelare då Köping tog Basket Sverige med storm. Och det är Köpings boll som inlett matchen klart bäst. Utmaningen blir ju att hålla i över tid förstås. Larsson till Hansson. Svensk duon i den här uppställningen. Båda med Jämtlands förflutet. Turnover Köping, klassen och kompani. Nu med Woodson till Gutenius som är en duktig distansskytt. Och så Harris attackerar korgen och då har vi 2 nya poäng. Korgattack. Det har vi sett honom göra förut, men Harris försvarar väl mot Köpings toppguard CJ Jackson. Då är det bytesdags för första gången i afton och det gäller att hushålla med resurserna för coach Nikolaidis i Köping. In i spel för första gången ikväll. Ernest Kalve som ju var ett frågetecken inför kvällens långfredags basket i Borås. CJ Jackson. Niklas Larsson söker kvällens andra trea för hans egen del. Gutenius är stark i sin returtagning via faulen på Kalve. Nummer 9 Ernest Kalve. Ja, han snittar ju 7,41 returer per match, den gode Gutenius. Femma i returtagningsligan, en bit bakom Jämtlands returmonster, Cyril Langevin. Och Borås senaste motståndare, just Jämtland, seger med 102-93 till slut. En match där Borås var illa ute ett tag. Klassen skaffar sig lite tid och utrymme. Ny foul. Craig Victor har ju fått en hel del förtroende på senare tid och Köping varit korta i rotationen och han har ju tagit för sig. 29 poäng stoppade han i mot Södertälje i den gångna helgen. Det var ju med råge hans säsongsbästa vad gäller poängmakande i en och samma match. Borås kommer lite närmare. 4-12 har blivit 8-12. Kalve. Pricksäker. Den rejält rutinerade letten. Davis
Över till landsman Woodson. Gutenius släpper för klassen. Gutenius igen mot Niklas Larsson. Två framträdande inhemska spelare i SPL. Faulen på Larsson. Gutenius är ju i likhet med Larsson lagkapten. Gutenius är ju vice sådan. Woodson, Gutenius i en ny duell med Larsson. Harris är där. Finns några sekunder kvar. Klassen med skottet. Ja, där snackar vi timing och precision. MVP-kandidaten från Kanada. Men det är fortsatt fördel för den formsvaga tabellsjuan Köping Stars. Foul Gutenius. Han blev ju utfaulad en liten bit in i andra halvleken hemma mot Jämtland senast. Det var ju förstås en jobbspost för tabelltrean, men boråsarna löste biffen ändå. Andreas Persson in i spel för första gången ikväll. Hansson skeppar in för Victor som gör det där bra, men inte tillräckligt bra. Det plankar ut Victor och ville ha en foul. Fick inget gehör för detta. Det är klassen som driver spel. Davis. Och Hansson. Sige Jackson och Victor serveras bollen, men då är Gutenius i vägen. Victor i Köping blir fallad av nummer 6, William Gutierrez. Hans andra foul, två straffkast, Craig Victor. Två straffkast, mycket riktigt för Craig Victor, den power forward med rötter i Louisiana. Inte helt obekant för den svenska basketpubliken. Han är med 5 matcher med Djurgården förra säsongen och var ju i 100% av fallen en startspelare i detta Djurgården som det inte blev så mycket med egentligen den gångna ligasäsongen. Victor levererar 6 poäng från hans sida så här långt. Hansson försvarar på klassen som tråcklar sig fram. Ludvig Johansson har kommit in för Borås som ni säkert har noterat. Andra trean från klassen i afton. Simon Klassma i spel också för Köping samtidigt som Kalve stoppar i nya poäng. Han har ju tidigare satt dit en trea och nu åker han på en foul, vilket han ställer sig högst frågande till kort efter sin tvåa där. Här har vi situationen igen. Då är vi uppe i lagfoul, vilket ju är lika med 2 stycken straffkast i det här fallet för poängkungen Klassen. Sekovic som inledde på bänken spelar också. Finns inside nu jämte klassen. Victor. Ja, det kommer ett skottförsök. Inte alldeles oävet. Persson istället. Ja, det blir en offensiv foul. Styrmer foul ifall det hade varit tal om handboll. Harris ut och stortalangen Bobby Klintman Die in i spel.
Foul, Ludvig Johansson, hans första för kvällen. Borås, nummer 4, Ludvig Johansson, hans första foul. Ja då, det där gör han tjusigt. Kalve, produktiv sedan han kom in. Spelat drygt 3 minuter blott. Men redan uppe på 7 poäng. Klassen, det där är en bra pass. Davis är kylig. Foul på Ernest Kalve. Davis blir foulat. Snittar drygt 30 minuter per match. Ja, då ska det vara dags. Efter visst om och men. Börjar bra för Davis, hans första poäng för kvällen. Har ju spelat hela matchen så här långt nu när vi tickat in i slutminuten av första kvarten. Persson mot Halling Ibo. Persson gör det där bra. Men inga nya Boråspoäng. Ledning med 3 för Köping som förlorat 3 av sina 4 senaste ligamatcher. Förlorat 2 av 3 mot Borås den här säsongen. Men första mötet lagen emellan, det var ju premiären i oktober. Då vann Larsson och Köping med 77-66 på hemmaplan. Klassen fördelar. Ja, en påminnelse om vem som är ligans assistkung. Beklagar att ni gick miste om detta. Ni ska förstås få en repris på händelseförloppet. Vi har en foul här på gästernas Gustav Hansson. Och då har vi straffkast för nämnde Hansson. Tre straffkast för ett Köping som så här långt stått för en väl genomförd första quarter. De kommer i alla fall ha ledningen inför den andra. Klintman med ett sista skottförsök. Blev en airball. Och fördel Köping med 5 poäng efter första 10 här i Boråshallen. En av 2 matcher denna lång fredag. Se vad coach Nikolaidis har att säga den här gången. I samband då med det korta ihopsnacket inför den andra korten. I talande stund så
leder Nässjö knappt mot Södertälje. Som ni ser 14-12, det där kan ju ändras fort naturligtvis. Men Nässjö, Södertälje är kvällens andra match. Och så har vi då mötet här i Borås där Köping leder. Och för er som undrar, hur ser det ut i tabellen nu? Ja, så här ser det ut. Köping kommer hit som tabell 7, 20 inspelade poäng, 10 vinster har de. Grävt fram, Borås har vunnit 19 matcher, endast toppduon Södertälje Norrköping har ju varit mer framgångsrika på den fronten. Borås har ju siktet inställt på att befästa den där tredje platsen och hålla den hela vägen in. Borås har 2 matcher kvar att spela, Umeå borta, Jämtland hemma, Umeå den 6:e och Jämtland den 16:e. Köping har 3 matcher innan det vankas kvartsfinalspel. På tisdag kommer Norrköping på besök. Den 13 april ska de besöka Jumbon Fryshuset och serieepilogen går av stapeln den 16 borta mot Nässjö. Tid att sätta igång andra korten. Persson inleder tillsammans med Davis, Klintman, Johansson och Woodson. Victor, Larsson, Halling, Ibo, Sekovic och Hansson. Festerna med det Persson Borås som stoppar i andra kortens 2 första poäng. Hansson hivar över för Victor. Andra kortens första 3-poängsförsök sitter. 9 poäng på Victor just nu. Bra fart på Johansson, riktigt bra. Han utnyttjar luckor i gästernas bakre led. Johanssons 2 första för kvällen. Hansson för 2 poäng. Halling Ibo som är en god returtagare. Det är ingen oäven poängmakare heller. Ingen lycka den gången. Klintman, men då är Victor i vägen i sista stund. Niklas Larsson. Craig Victor. Larsson igen. Bara sekunder kvar på skottklockan. Nu måste någonting hända. Det blir Sekovic. Och så returstarke Davis. Foul på Halling Ibo. Hans första för kvällen. 2 returer, 3 poäng har han också. Bollen från sidan ska sättas i spel av Ludvig Johansson. Woodson gör på följande vis, öppnar upp för Klintman som faulas i skottögonblicket. Fick inte bollen i nät men han kommer få straffkast i alla fall. Första faulen på Zekovic. Nästa försök då för Klintman som fyllde 18 här för dryg månad sedan. Halling Ibo mot CJ Jackson. Andra faulen på Ludvig Johansson då han försvarade mot Jackson här inside. Och då kommer en timeout här från Jotti Nikolaidis som har en del manfall här på sluttampen av grundserien.
Kjell Petersen är ju sjuk. Alexander Larsson rehabbar sin långvariga knäskada. Finns ju en viss förhoppning att han ska kunna spela sista grundseriematchen mot Nässjö. Men framförallt i kvartsfinalen, eller kvartsfinalerna. Dessutom knäproblematik för importen Jonah Matthews, men den ska inte vara, verkar vara allt för illa däran. Dessutom har det ju varit frågetecken för Victor och Kalve vad gäller deras medverkan i kvällens match. De båda är ju i spel som ni har sett. Det är också Victor som har varit mest framträdande hos gästerna, 9 poäng. Poängbäst i hemmalaget, klassen på 8. Klassen har också 3 returer och 4 assist, så han har varit en faktor ikväll, vilket han ju varit under stora delar av den här säsongen. Låser upp till spel igen. Zekovic aktiverar Jackson. Har Johansson på sig. Och det är bar frukt för Johansson och hans Borås. Persson faulas av Larsson. Nummer 13, Niklas Larsson, hans andra fall. Woodson söker skottytor vad det verkar. Och vi har offensiv foul på en förvånad Avery Woodson. Då Halling Ibo gick i backen. Victor siktar. Returen Halling Ibo. Jackson. Ja, fick igenom skottet trots att gänglig Klintman var i vägen, men ingen utdelning för Jackson. Istället Davis, istället Klintman. Davis igen till Woodson. Korgattack med 2 poäng. Det där gör han bra. Den 27-årige amerikan. Larsson till Victor. Och Klintman med defensiv returtagning. Johansson och Klintman för 3 poäng. Och det lyckas. Klintman, 3 poäng. Köping ledde ju med 5 efter första 10. Det är Borås som leder andra kvarten för närvarande. 10-3. Johansson faulas av Jackson som ännu står utan poäng ikväll. Han hade dock 3 assist. En point guard från Charlotte i North Carolina. En av ligans bästa förra säsongen. Johansson ut och klassen in igen. Det är han som ska sätta bollen i spel. Persson. Ja då, en lång trea som resulterar. Han är uppe på 5 pinnar då. Truppens äldste spelare faktiskt. Borås nummer 9. Larsson. En av de rutinerade i Köping. 7 poäng. Och då svarar Henrik Svensson, Borås, med en timeout.
ändå Borås som leder den här långfredagsmatchen. 33 mot 30, ungefär halvvägs in i den andra kvarten. Leder också returtagningen om en knapp. 14-12, 9-8 i assist. 2-0 i blocks. Vad gäller turnovers, en enda på Köping men fyra på Borås. Det är karbonpapper när det gäller trepoängsskytte. 4 av 9 på båda lagen, 44%. Borås starkare under korgen när det gäller just poängmakandet. 58% att jämföra med 36 för Köping som visat svag form på sistone. Men en slutspelsbiljett kommer de att tilldelas. Precis som Borås, något annat hade varit en snackis i basket Sverige. Persson. Bommar. Hallingibo. Blir av med bollen. Persson får chans till revansch och den tar han. Jackson ska spräcka poängnollan. Ja, visst gör han det, och då kan man lika gärna göra det ordentligt i form av en trepoängare. Stod för 10 poäng, 7 assist och 8 returer i mötet med Södertälje senast. Woodson vill inte vara sämre, men det blev ingen utdelning. Hallingibo river ner sin femte retur. Jackson petar fram för landsmannen Victor. Ja, elegant. Jackson fortsätter att leverera. Köping står upp mer än väl mot de regerande svenska mästarna. Klassen, Persson, Woodson. Och 3 poäng höll jag på att säga. Så blev det inte. Ringkanten spelade hemmalaget och Woodson ett spratt där. Ja, nu sluggas det frisk. Jackson, senaste skytten. Faulen på unge herr Flintman. Gutenius som vilat ett par minuter in i spel. Han brukar ju vanligtvis få många minuter av Henrik Svensson. Står kvar på 5 poäng. 3 assist också på den playmaker. Tittar vi till förra säsongen så hade han ju en fin double-double i ett av mötena med Borås. 30 poäng och 14 returer när de möttes i november 2019 då förstås. En match som Köping vann 65-67. Köping vann ju 3 matcher av 4 faktiskt mot Borås förra säsongen. Klassen som inte spelade i Borås där och då. Uppe på 11 poäng. 10 poäng klassen och ingenting annat. Victor, han har gjort 9 poäng. Nu har han så när gjort 11. Det satt långt inne, men Victor fortsätter att spela bra. Gutenius, Harris. Harris tar chansen. 4 poäng. Jackson. Flyttar Klasma över på högersidan. Victor fortsätter att vara ett svårfångat byte för Borås. Gutenius för Persson har Hallingibo mot sig.
Ja då, Persson, en av matchens förgrundsfigurer just nu. Tio poäng har han tillverkat just nu. Jackson, Gutenius, Bjessen från Lerum i vägen. Persson vidare till Harris som har Larsson emot sig. Och det är Köpings boll. Köping som förlorat 7 av sina 9 senaste fighter. Borås och sin sida 10 vinster på de 12 senaste. DeAndre Davis in i spel igen för hemmalaget. Som leder den andra korten 22-15 för närvarande. Gustav Hansson. Jackson. Victor. Sekovic och Kalvin också. Det blir Alan Sekovic. Och 2 poäng för Uppsala killen. Ja, jämn och oviss match då vi snart avverkat den första halvleken i Boråshallen där Borås brukar vara svårslagna. Klassen visar klassen om ordvitsen tillåts. Tretton poäng, 4 returer och 4 assist på kanadensaren så här långt. Bomskott Hansson. Klassen inside. Ja, den når faktiskt fram. Och Woodson tackar och tar emot. Ja, det mesta blir rätt i slutändan för Borås point guard. Woodson på 7 poäng nu och hemmalaget gör ett litet tryck. Vilket får Nikolaidis att ta en timeout. När det gäller kvällens andra match denna långfredag så leder Nässjö 28-25 på hemmagolv mot Södertälje. Det är ju sexan mot ettan där. Nässjö är ju tabellmässigt sett närliggande Köping, men Nässjö har 30 poäng. Det är 10 fler än Köping som kommer sluta sjua, kort och gott. Ingen hemmaplansfördel i annalkande slutspel. Något som Borås torde få. Något annat vore ju ett misslyckande. Greg Victor fortsätter att övertyga i takt med en allt större roll. 13 poäng, 3 returer. Lika många som klassen som också har 13 poäng. Han har 5 assist och 4 returer. Jackson släpper för Kalve. Det gick inte vägen. Kan Borås utöka ytterligare? Persson som gjort det mesta rätt på sistone. För Harris, för Persson, Jackson i vägen. Som vrider och vänder med Larsson. Och Hansson
tar sin fjärde retur i kvällens match. Och här har vi första halvlekens sista anfall. Victor grejar den till slut. Och då har vi halvtidssiffrorna. 48 Borås, 44 för Köping Stars. Craig Victor är den som har lyst starkast i bortalaget. 15 poäng från hans sida efter första 20 i en av kvällens två matcher i SBL som sjunger på sista versen. Efter kvällens sammandrabbning har Borås blott två matcher kvar och Köping, de har tre, två av lagen som vi kommer få se i SM-slutspelet lite senare. Då tar vi en liten paus från Boråshallen i väntan på den andra halvleken. Borås 48, Köping 44. Sändningen presenteras av
Sändningen presenteras av Det här, gott folk, det är Boråshallen, en av kvällens två skådeplatser vad gäller långfredagsbasketen. Det spelas ju två matcher kort och gott i SPL. En av dessa huserar Borås som gästas av Köping, fördel hemmalaget 48-44 efter den första halvleken där klassen Davis, Gutenius, Woodson, Harris snackar ihop sig, och ihopsnack gäller vad det lider i alla fall nere i höglandet. Nässjö möter Södertälje, knapp fördel för serieledande Södertälje. 36-35 där efter den första halvleken. Spännande fortsättning på bägge håll. Det är ju lag som ska på bästa sätt då försöka positionera sig inför kommande slutspel. Köping inleder den andra halvleken. Vann returtagningen i alla fall första halvleken, 18-16. Helt jämnt när det gäller trepoängseffektiviteten, 50% på båda lagen. 5 av 10 för Köping, 7 av 14 för Borås. Och på ämne trepoängare, Niklas Larsson slår till. Han har hivat i en och annan trepoängare i sina dagar. 10 poäng på Köpings nummer 13. Alla poäng bäst Craig Victor som startar för gästerna. 15 poäng, klassen på 13. Samma som på ryggtavlan hans. Davis är nummer 24 som gör på det där viset för ett Borås som jagar säsongens 20:e tvåpoängare. Jackson och Halling Ibo i samarbete. Det blir Jackson med en airball. Davis inside för Harris som stoppar i nya poäng. Han är uppe på 6 totalt. Halling Ibo till Larsson som öppnade upp den andra halvleken med en trepoängare. Nu går han för en tvåpoängare, men Gutenius tar sin andra retur för kvällen. Öppnar upp för Woodson. Klassen gör det där lurigt och bra. Gutenius lyckades dock inte förvalta läget. Woodson lyckas inte heller med detta. Davis håller bollen i spel alltjämt. Skaffar sig lite tid för sitt Borås. Davis mot Jackson. Woodson. Gutenius. Ingen lycka. Fortsatt boll, klassen. Och Gutenius påpassligt, minst sagt. Köping ledde efter den första korten 25-20, men hemmalaget vann den andra 28-19. Nu kommer i alla fall gästerna närmare. Efter poäng från garden, Gustav Hansson. Klassen testar. Snittar ju
Strax under 20 poäng per match är ju poängliga tvåa bakom Södertäljes S. Viktor Gaddefors som spelar ikväll borta mot Nässjö. Hansson och Larsson i samarbete. Larsson för två poäng. Härlig block Davis som försvarar med den äran för sitt hemmalag. Borås boll till Jackson, stora för 3-1. Woodson växlar tempo. Men det gick lite för fort för Woodsons eget bästa. Han begår ett stegfel i det här läget och bollen till Köping således. Hansson, men klassen visar att han kan spela försvar också. Det gör han framgångsrik på Hansson där. Två ett inbördes möten den här säsongen i favör för Borås som vunnit de två senaste matcherna. 96-83 i mellandagarna här i Boråshallen och alla senast för exakt en månad sedan. 95-88 i Västmanland. Foul på Craig Victor. Eller mot Craig Victor av DeAndre Davis om jag ska förtydliga det hela. Två straffkast för 15 poängs mannen med nummer 3. Köping kryper närmare, leder knappt den tredje korten så här långt. Klassen till Davis. Och den letar sig i med visst om och men. 9 poäng på Davis. 3 returer. 4 assist. Och så har vi Jackson. Och då har vi två nya Köping-poäng. Han är uppe på 8 i den här matchen. Hälften så många assist. Gutenius med 2 enkla. Plus ett bonuskast. Snabbt uppfattat av pointguarden från Kanada. Merrick Klassen. Inga misstag från Gutenius. Som för övrigt varit lagkamrat med Kalve en gång i tiden då de kamperade upp i Sundsvall Dragon säsongen 2015-2016. Kalve har matchats ganska så sparsamt här ikväll. Var ju ett frågetecken inför den här matchen. Nya poäng Niklas Larsson. Ja, Köping gör ordentlig match av det här men Gutenius påpasslig. 11 poäng och timeout från Köping Stars-coachen Nikolaidis. Klassen närmar sig ju tvåsiffrigt i assistkolumnen. The Clash i högtalarna samtidigt som Köping snackar ihop sig i den andra halvlekens första
timeout. Kvällens andra match spelas ju mellan sexan Nässjö och ligaledande Södertälje. Ja, Ludvig Degelars manskap ser ut att vinna grundserien. Inte så skrällartat direkt. Kompetent, rutinerat lag. 44 poäng på både Södertälje och Norrköping där i den yttersta tabelltoppen. Men där ska vi ju ha med oss att Norrköping har spelat 30 matcher. Södertäljes bortamöte med Nässjö är deras 29:e den här säsongen. 29:e matchen den här säsongen. De har ju inte mött Nässjö 28 gånger, har ni fattat säkert. Hallingibo, Jackson, Larsson, Sekovic och Victor för Köping, där den sistnämnde är poängbäst 17. Tittar vi till Borås så har de sin topp 3 i klassen 13, Gutenius 11, Persson 10. Jackson och Victor i samarbete. Victor med skottet. Gutenius med returen. Han är då uppe i 4 returer ikväll. Och foul på Woodson. En foul som drabbar en förtvivlad Jackson. Hans tredje för kvällen. Woodson attackerar korgen, hittar Gutenius som producerar starkt här i tredje kvarten. Rättelse, Hallingibo fick senaste faulen, det är hans andra. Jackson är således kvar på 2 fouls. Det är en spelare Köping vill ha på planen så mycket som möjligt. Niklas Larsson, Hallingibo. Airball och bollen till klassen. Borås. 13 poäng, 8 returer. Förlåt mig, 8 assist, 5 returer. Han är på god väg mot en double-double. Kanadensaren i hemmalaget. Gutenius. Det är Victor som försvarar mot honom. 2 fysiska herrar. Foulen på Victor, hans tredje. Har ju fått mycket speltid här ikväll. Har ju tvingats stå över träningar i veckan med anledning av skadekänning. Men viktiga besked för coach Jotti är ju att han är i brukbart skick här ikväll, med tanke på att det saknas flera spelare däribland. Viktig pointguarden Jonah Matthews. Borås har vunnit 7 av sina 8 senaste hemmamatcher, totalt 10 hemmavinster och 4 förluster här i Boråshallen. Klassen igen! Ja, en attraktion har han blivit i den svenska basketligan. Och en offensiv foul på det. Den här gången på lagkaptenen med Solna Vikings som moderklubb, Niklas Larsson. Hans tredje. Var ju förstås inte vad Köping behövde, som ledde efter första 10 minuterna 25-20. Avery Woodson vill skjuta 3, stoppar in för Davis. Och Niklas Larsson, hans andra retur i matchen. Craig Victor för 3 viktiga Köpingpoäng, men det blev inte så. Klassen med det där insticket.
Domarens avlåsning är Köpings boll. Köpings boll efter den där situationen. Görs en del byten, bland annat spel för Ludvig Johansson istället för Klassen, som varit dominant här ikväll, som så många gånger tidigare den här säsongen. Hansson in till Zekovic. Har Woodson på sig. Davis finns där också och skär av vinklar. Zekovic till Jackson. Viktig trea på gång kanske. Ja, Köping har det trögt just nu. Davis och Jackson påpasslig där. Han hade ett knivigt läge där. Pointgarden som stått för 8 poäng och 4 assist i matchen så här långt. Kalve. Nej, det vill sig inte. 7 poäng från Letten så här långt. Och Gutenius. Han vet hur man gör poäng. Han är uppe på 15. Snittar ju ungefär 15 poäng den här säsongen, som har varit mycket lyckosam för den här rutinerade spelaren. Fortsatt stadig leverans från Gutenius. 205 centimeter lång forward, eller center. Vann ju SM-guld med Sundsvall 2011. 10 år sedan. Får se om det kan bli något sådant med Borås lite senare i år. Ja, Borås gör ett ryck här. Klintman i spel. 21-12 är ställningen i den alltjämt pågående tredje kvarten. Hansson till Kalve som hivar över för Jackson som flyttar över till Halling Ibo som vill attackera korgen, och då har vi foul. Klintman, hans andra, har spelat drygt 8 minuter ikväll. 4 poäng, 2 returer. Slutminut, tredje kvarten. Det är väl lite talande för Köpings kväll just nu i Boråshallen. Köping kommer allt närmare tredje raka nederlaget. Tog för lång tid där. Ludvig Johansson. Bra försvarat. Gustav Hansson. Han har Zekovic med sig och då har vi 2 poäng. Men det sitter hårt inne just nu för Köping att överhuvudtaget göra poäng. 12 poäng upp med halv minuter kvar. Gutenius med en lång trea. Ja, han får i allt just nu. En av matchens rubriknamn. 19 poäng. Mot ett vinklippt Köping, saknar en del spelare och saknar god form inte minst. Endast 2 vinster på de 9 senaste matcherna för Jackson och kompani. Och det vill sig inte den där gången heller, men Halling Ibo jobbar förtjänstfullt. Och Kalve! Med 3 välbehövliga poäng. Han är därmed uppe på 2-siffrigt. Den Globetrotter. Han har spelat basket i väldigt många länder genom åren. Det här är ju hans andra säsong i Köping Stars.
buzzer beater och vi kan stänga ner den tredje kvarten. Fördel Borås som vann den tredje kvarten i ordningen med 25-20. När det gäller kvällens andra match i SPL så leder Nässjö minsann hemma mot Södertälje 51-44. Södertälje som har slagläge när det gäller att vinna grundserien och få hemmaplansfördel slutspelet igenom. De har ju samma poängantal inför kvällen som tvåan Norrköping, men Södertälje har två matcher färre spelade när de har spelat klart i Nässjö ikväll. Denna långfredag så har de ju ändå en match mindre än Norrping som gjort en succéartad säsong, vilket Köping gjorde förra säsongen. De vann ju 7 av de 8 första fighterna, ledde ligan en bra bit in på hösten. De dominerade steals, de dominerade antalet offensiva returer per match. Det var det lag som vann flest jämna matcher, det vill säga vinst snedstreck förlust med 5 poäng eller mindre. Jotti Nikolaidis blev årets coach. Riktig klang och jubel säsong med full salong i Karlbergs hallen. Full salong är ju tyvärr ett minneblott som det ser ut just nu. Klassen med den fjärde kvartens första poäng. Ja, det har varit tuffare den här säsongen för Köping. Borås hade det tufft i början, inte minst. Inledde ju med 3 raka förluster, eller 3 förluster mot Köping just, Norrköping, Jämtland, men därefter har det kuggat i allt bättre. Hallingibo, Hansson, Kalve, Jackson och Sekovic för bortalaget. Johansson, Persson och Jackson. Ja, halvdant avslut i trängt läge från Jackson, gick inte hem. Foul. Gustav Hansson, hans första i matchen faktiskt, och då har han ändå spelat närmare 25 minuter, hållit sig disciplinerad. En point guard som alltså svarade för 12 assist i förlustmatchen mot Södertälje senast, en match som Södertälje vann 86-73 i Karlbergshallen. Nu är Köping på väg mot tredje raka förlusten. Borås och sin sida på väg mot tredje raka vinsten. Offensiv foul på Gutenius, hans tredje matchen. Så här såg detta ut. Craig Victor in i spel i Hallingibos ställe. Det gör han bra. Kalve, stark under korgen. Klassen till Johansson. 3 poängare. Från en kille med meriter från bland annat U20-landslaget. Tredje säsongen nu i SPL och Borås. Jackson gör sin andra säsong i SPL och han får i den där. Viktigt för laget i vitt. 11 poäng på Cleveland Allen Jackson Jr. som är hans fullständiga namn. Klassen har skjutit bra från distans här ikväll och det fortsätter han att göra. 21 poäng. Hansson för Köping, över till Larsson och så Jackson. Kalve stark under korgen, Hansson testar och det går vägen. Då är han uppe på 2-siffrigt 10 pinnar. Men fortsatt fördel Borås.
på allt godare väg mot 20:e segern den här säsongen, Klintman. Och foul. Ja, det är ju lite omvända förhållanden. 19-10 på Borås och 10-18 på Köping. Köping har vunnit 10 matcher, Borås 19. Två straffkast för Bobby Klintman. Nyttig avlastningsspelare för coach Henrik Svensson. Kliniskt från Klintman. Den 203 cm långa forwarden. Davis in i spel för hemmalaget. Ja, ni ser Kalve har lite problem att springa. Har ju missat träningar i veckan men kommer ändå till spel och har ju ändå gjort det bra utifrån de omständigheterna. 12 poäng, 2 assist och en retur i dagsläget. Gutenius i händelsernas centrum. Craig Victor illa ute. 4 fouls på Victor som spelat 30 minuter i matchen och varit mycket nyttig för Köping. Köping som har sin nästa match på tisdag hemma mot Norrköping. Köping har 7 raka hemmaförluster. 2 raka borta vinster. Det förefaller vara tveksamt att de ska bärga en tredje raka på bortaplan just nu. Gutenius. Det är han och klassen som varit poängbäst i hemmalaget. Victor poängbäst i bortalaget. Stöter på patrull i form av Davis. Hans andra foul. Amerikanen i Borås, en av dem. Poäng på Victor. Kan ju i övrigt konstatera att hemmalaget dragit ifrån något i returtagningen. 31 mot 24. 4 lika i steals när det gäller turnovers. 10 för hemmalaget och 6 på Köping, men det är inget som gästerna kunnat utnyttja vidare värst bra så här långt. Klassen jagas av Hansson. Klassen passningssäker som han är och här kommer Harris. Det blev till en passning. Vi har en foul i den situationen. Tredje foulen på Gutenius i korgkampen där mot Halling Ibo. Double-double på klassen. 10 framspelningar, 21 egna poäng. Starka papper. Gustav Hansson har double-double möjligheter. Han har 10 poäng och 8 assist. Köpingspelaren alltså. Ja då. Klassen bakom ryggen. Gutenius i korgen från 3 poängs avstånd. Köping reducerar genom Victor som har varit deras starkaste kort här ikväll.
11 assist på klassen. Det är bland det bättre den här säsongen vad gäller assist på en match. Vi pratade ju om det att Gustav Hansson var fjärde bäst den här säsongen med sina 12 assist i matchen mot Södertälje senast. Men timeout nu från Borås efter nya Victor poäng. 21 är han uppe i. Än finns en liten chans för Köping. Behålla fokus känns väl som ett nyckelord som Henrik Svensson trycker på. Fortsatt fördel för Nässjö minsann hemma mot Södertälje. Parallellmatchen 59-53. Nässjö mot Södertälje alltså. Klarare ledning för tabelltrean Borås mot sjunde placerade Köping. 87 mot 75. 14 lika här i den fjärde kvarten. Gutenius är poängbäst. 23 poäng. Tätt fört av klassen som har en double-double. 21 poäng och 11 assist. Victor mest dominant i Köping som vi varit inne på tidigare. Han står på 23 poäng, lika många som Gutenius. Persson stöter på patrull, löser situationen ändå. Ut mot Davis som får tillbaka bollen. Persson alltså av Davis. Klassen som har varit klinisk från den där distansen här ikväll. Ringkant ut och faul i efterspelet och Gutenius stormade fram. Niklas Larsson den skyldige i faulnöd precis som Victor, båda på 4. Persson med jump shot som resulterar 13 poäng från den SPL-veteran. Borås går mot segern. De närmar sig 100 poängsplatån. Nu är det på väg mot 92 poäng. Persson avväpnas i sista stund av Victor som drar ett tungt lass som tvåvägsspelare här ikväll. Jackson inside för Victor. Foul Persson, hans andra. Greg Victor heter han. 29 poäng gjorde han i Köpings senaste match. Hans bästa för säsongen. Får se om han kan nå upp dit på nytt. Foul mot Halling Ibo. Den här gången Persson, hans tredje. Halling Ibo, 3 poäng, 7 returer, 2 assist. Ett gott jobb i det tysta för spelaren som inledde säsongen i Fryshuset. Thank you.
Foul Jackson. Fyra foul. Lika många som Viktor och Larsson. Det är ju ett knepigt läge för Köping som fortfarande har lite hugg på Borås. Och det finns ju inte speciellt många tangenter att spela på för headcoach Nikolaidis som ni ser där nere vid bänken. En tunn trupp. Kort rotation. Klassen med straffkasten. 22 poäng på honom just nu. Viktor testar. Nära. Larsson är där, men också William Gutenius och kompani. Och då är Niklas Larsson färdigspelad. Det var ju förstås inte vad tabellsjuan från Köping behövde. Straffkast då för Gutenius som levererat i afton. 23 poäng, 8 returer. Har ju double-double-chans här. Klassen, lagkamraten, har redan uppnått detta. I en match som onekligen ser ut att bli Borås 20:e seger den här säsongen. Klassen vrider och vänder och får betalt i form av 2 poäng. Borås stormar mot säsongens 9:e match där de gör minst 100 poäng. De har ju bland annat varit involverade i säsongens största seger då de vann 125-75 hemma mot Fryshuset. Det var ju starten på en stark svit. Borås har ju 10 vinster på de 12 senaste matcherna. Gustav Hansson har gjort det bra för gästerna. Woodson. Köping måste ju chansa lite här. Persson inside för Gutenius. Har Halling Ibo mot sig. Gustav Hansson för 2 poäng. Och det lyckades inte. Istället Gutenius som gjort det mesta rätt här ikväll. Då kommer en Köping timeout i det här läget. För er som undrar om läget i Nässjö så är det fortsatt ledning Nässjö 64-57. Ska det hålla hela vägen in? Det återstår att se. Skulle så bli fallet så blir det 7:e förlusten den här säsongen för Liga ettorna från Kringelstaden, Södertälje. Nässjö jagar säsongens 16:e seger. Har ju lite hugg på Jämtland på 5:e platsen. Jämtland 34 poäng, Nässjö 30, där Nässjö dessutom har i talande stund en match färre spelad än Jämtland. Köping har efter kvällen här i Boråshallen 3 seriematcher kvar. Norrköping hemma, Fryshuset och Nässjö borta. De avslutar alltså med 2 borta matcher. Borås har 2 matcher kvar. Dels på tisdag, Umeå tar emot, och sist ut 16 april, en fredag, Jämtland på besök. Goda råd dyra för Köping.
deras jakt att undvika en tredje raka förlust. Jackson. Hallingibo har Gutenius emot sig. 2 poäng Hallingibo. 15 poäng upp med snart endast 2 minuter kvar. Men 2 minuter kan vara lång tid har vi lärt oss i basket. Woodson attackerar korg och får betalt för det. 8 poäng höll jag på att säga. 9 poäng har han stått för. Dessutom 5 returer och lika många assist. Hansson testar. Och Gutenius med retur nummer 9. Han är en ytterligare retur från en double-double här ikväll. Väl fångat Craig Victor, 25-poängsmannen här ikväll. Ja, inte alldeles flärdfullt och det är dessutom stegfel på den här 25-årige jänkaren. Ja, matchen känns ju avgjord. Återspeglas till viss del kanske i hemmalagets matchning. Spelare som inte spelat någonting alls in i spel. Max Lundström och Filip Hellgren till exempel. Det är Lundström som ska sätta bollen i spel. Lundström till Johansson. Ännu en avlastningsspelare. Lundström med målmedvetenhet. Foul på Morwell som kommit in i spel för första gången här ikväll. Ja, det blir foul på Lundström efter den här duellen. 2 bänkspelare i kamp. Lite matchen spelas av karaktär. Vi kan ju notera att Niklas Larsson är utfaulad. Erik Flod har kommit in i spel också. Nummer 10 i Köping Stars. Andra faulen på mycket kort tid för Lundström som fortfarande inte spelat en minut riktigt. Han är uppe i en halv minut om ens det. Nåväl, ska Borås för 9:e gången den här säsongen uppnå 3-siffrigt i poängprotokollet. Det finns det goda förutsättningar för. Första poängen för unge Simon Klassman, egen fostrad guard. Inga misstag där heller. Mer byten, Victor ut. Hallingibo in igen. Hellgren testar. Returen tas om hand av Gustav Hansson. Hallingibo med 3 poängare. Johansson till Klintman. Som det går ett steg fel. Då bänken luftas här i slutminuten i Boråshallen. Där Borås fortsätter att vara starka. De har vunnit 7 av sina 8 senaste fighter här i Boråshallen. Det kommer bli vinst här ikväll också. Och en hemmamatch kvar. Det är ju den sista innan slutspelet då Jämtland under Adnan Sjoks ledning kommer på besök. Hansson och Max Lundström. Borås vinner. Frågan är om de kommer upp i 3-siffrigt. Nej. De nöjer sig med Wayne Gretzky-siffran 99.
Och det räcker gott och väl för att betvinga Köping. 99-87-klassen leder offensiva styrkorna i vanlig ordning. 25 poäng, 11 assist, en double-double. Och nästan detsamma för Gutenius. 26 poäng och 9 returer. Han var returkung här ikväll i alla fall. Craig Victor, dominant i Köping. Det räckte inte för gästerna. Han gjorde 25 poäng i alla fall. Han gjorde 29 senast. Kanske kan bli en joker i kommande SM-slutspel där Köping, precis som Borås, kommer att finnas med. Tack för god matchceremoni här i Boråshallen. Köping har alltså 3 matcher kvar att spela, Borås 2 innan det är kvartsfinalsdags. Vi tittar till läget. Det är dryga 6 minuter kvar i Nässjö just nu och Nässjö på väg mot en liten skräll. Månne, Borås vann planenligt får vi väl ändå säga. 99-87 tidigare i veckan då. Jämtland Norrköping 93-74. Andra raka förlusten där för tabell 2. Norrköping Södertälje har ju varit i elden tidigare i veckan. Vann borta mot nedre halvan placerade Umeå 93-68. Och Fryshuset hade ju korn på säsongens andra seger, men det blev istället 29:e förlusten på 30 matcher. Nässjö vann med 5 poängs marginal. Vi ska avslutningsvis titta till vad som väntar härnäst. När det gäller tabellen kan ni säkert räkna ut att tredje placerade Borås kliver upp på 40 poäng i och med kvällens framgång, och sjunde placerade Köping är således kvar på 20 poäng, och Köping kommer ju hamna där när vi inom kort ska summera den här grundserien. Men det är ju ett knippe matcher kvar och här ser ni vad som väntar härnäst. Vi har ju en fyllig tisdag framför oss. Köpings nästa match där de har 7 raka förluster i Karlbergshallen faktiskt inför besöket från Norrköping. Vi får backa bandet till den 30 december, det vill säga precis innan årsskiftet. Då vann ju Köping den här match mot Umeå med 20 poängs marginal. Den där matchen mellan Köping och Norrköping är ju framflyttad ett par dygn, men den kommer spelas på tisdag. Och dessutom matcher mellan Umeå, Borås, Södertälje, Jämtland, Nässjö, Luleå. Borås spelar också där på tisdag alltså. Och dessutom en sen lördagsmatch, även om det är en återkommande starttid vad gäller basketen i Östersund, Jämtland, Umeå där på lördag. Då återstår bara för oss att önska en fortsatt trevlig kväll och en fortsatt glad påsk förstås. Långfredagsbasketen i Boråshallen är till ända och hemmalaget vann 99-87. Borås mot Köping alltså. Nu säger vi hej hej. Sändningen presenteras av